allihopa. Hej allihopa. Idag är en stor dag. Vi ska fira 1700. Prenumeranter. Vi skulle fira 1 500. Gick så fort när vi sitter. Du är så glad. Idag har du en speciell del. Jag ska inte sitta här länge till. Jag kommer vara rösten och snatta i bakgrunden. Jag är Erik, Nattis lillebror. Jag gillar att spela basket och amerikansk fotboll. Och sen gillar jag att åka skateboard. Jag är 12 år och fyller 13. Det är väl, alltså jag tror inte det är så stort från något annat. Men det är ganska, det är nog ganska mycket bättre än att inte ha en. För att man lär sig att inte säga alla de här orden som till exempel mongo eller något sånt där. För varje gång jag har, för alla, många i min skola till exempel säger massa ord om handikappade och sånt. Så jag har turen att inte ha drabbat mig. Alltså jag har aldrig tänkt på det. Det hände, jag började tänka på det när Nattis började hålla på och med YouTube och sånt och sin blogg och när hon skrev om allting och sånt. Då började jag märka liksom, alltså så här, hur många som blir liksom som mår dåligt av det och sånt där och hur jobbigt det kan vara och sånt. Jag har inte direkt märkt av det egentligen från bloggen. För jag vet knappast ens vad den heter. Men liksom, det var kul. Och det bästa var väl när Nattis hamnade med på TV. Det var, då började jag fatta liksom, jäklar, min stora syster är kändis. Lite tråkigt för att jag fick hålla käften. Att de skaffar hund. Ja, typ. Men också att jag blev nästan som en kändis i skolan. För att när jag började snacka om att Nattis var på TV så var det som att jag var Hollywoodstjärna. Ja.
också att... Ja, och du gör mig att skratta ofta. Hänga. Jag brukar komma ibland till nattis och så bara är vi där liksom. Ja, vad är i familjen? Det är inte henne. Det står mellan två personer. Sunhat Kid och Stacey Kane. Vad fan är det? Två skateboardåkare. Aha! Så typ gör de så här. Bara gör massa konstiga grejer och så. Allvarligt. Allvarligt. Alla deras videos är fake. Är det någon äkta spökjakt eller? Lotta älskar att kolla på det. Sen när de lägger in Elvis in på... När de lägger in Elvis in på jag. Det är roligare än andra youtubers. När jag har hört så gör jag det faktiskt. Annorlunda från vad jag brukar göra. Alltså ingenting. Fortsätt drömma. Det finns alltid något i livet. Like och subscribe och kommentera att det suger och Erik är bäst. Jag fick inte så att och kommentera att Natti sår ser ut som en jak. En riktigt krullig och riktigt röd jak.